har vi jo altså efterhånden prøvet det en del år. De sidste 2-3 år har det været med Digitalbyrået, som jeg synes gør et rigtig stort stykke arbejde og professionelt stykke arbejde, hvor det er godt forberedt, når vi kommer, sådan at det ikke tager alt for lang tid. Så skal man lige vende sig til, at man skal stå og råbe foran ingen mennesker i hallen, men det er meget sjovt. Indlægsfilmen også. Greenscreen optagelserne sammen med fotodelen, og så tager vi indløbsoptagelserne en anden dag. Der har været god energi foran skærmen også. De har brølet løs, så det bliver nogle vilde jubelvideoer, vi får i år. Vi er glade for håndbold, så det er jo fedt at kunne være med på den front også. Ikke? Det er til at bidrage til Danmarks bedste håndboldklub. Ja, det ska bli kul att se hur det blir sen när hallen är full och videorna ska upp på skärmen, så att det blir nog spännande. Det är ju sånt där ska göras för att vi kan få lavet ett ordentligt produkt till vår hemmakamp især. Jo, det har gått bra tycker jag. Vi har fått snacka samman väldigt mycket. Hållet och var vi står och vad vi tänker om den kommande säsongen. Så att det var flott att se framförallt som ny och se hur de andra tycker och tänker. Det var en god tur. Jag vill att vi har en del att jobba på. Det är ju många nya konstellationer då. I mitt försvar till exempel där vi hade lite tufft i den kampen mot Motorsaparoche. Det är ju ett väldigt bra lag då, men det är klart att den kampen var ju den vi såg fram mest till då innan och som vi tyvärr tappade, men det är som det är och det är fortfarande tidigt på säsongen så vi har nog tid till att ändra på det. Så märker man att det börjar närma sig och det blir lite skarpare varje träning. Så ökar intensiteten och man gör ting som idag då med nya spilletöj och allt vad det innebär. Och sånt där. Så att, man märker att det börjar närma sig premiär.